Jag vill se hur klocktornet ser ut. Så tomt ut. Drar vi där till parkhuset. Jag minns bara ett tak. Ja. Precis. Kyss den här. Oj! Oj! Ja, du ska helt stilla då. What the? Det är helt fantastiskt. Jag tror jag stod och gick in i dörren. Du ska ha en liten potion alltså. Ja, jag satte fällan. Dörren hör oss inte ens. Fuck you, vargen. Nej, en nörning under mig. Kommer upp. Ja, jag ska få ett potion. Ja. Fattar fan, det är jävla pump igen. Finns det inga tacticons här va? Vi kan byta, jag har en bit. Jag har en blå. Ja, vad ska vi se här? Kommer folk. Han gick in i min fälla. Vilken fällan? Grätt. Jag går ner. Den var nere va? Ja, längst ner. Den är knockad. Ja, fan på marken. Grätt. Han gick in i fällan. Åh, oh, härligt. Åh, en slurp. Nej, en blå tactical till. För fan, jag skiter i alltså. Ja, vad är härligt. Då har jag... Det var mitt mission dessutom. Ja, det var det ju. Här är folk här. Tyckte jag... Jag tyckte också att jag har någonting. Sitta här och säga... Nej, jag hör inte. Så det känns lite bättre nu än siktet med den här sens ni har nu. Det bara ser ju inte lagga till hela jävla tiden, vet du? Klant. Var ska du någonstans? Jag tänkte upp på det huset då. Det är här till höjrummet? Ja. Ja. Kista. Uppe. Någonstans. Den är där uppe. Rakt fram då. Var den inte där? Nej. Nähä. Då är den... Är det inte här i väggen någonstans? Eller är det inte här? Jo, det är lite längre ner. Nej, vänta, här är jag. Jag har en jättemycket här jag ska nå. Ja. Här är en till. Vänta, är den där? Nej, en våning ner till. Oh, en vit lila. Tackar.
Nu är den inne i väggen. Storsköld. Big boy shield till dig. Yep, tack, ja, tack. Oj, var var jag någonstans? Bakt utanför, va? Ja. Vi har folk uppe på berget söder. Oh, det var nästan ett headshot där. Oh, han för fan träffar in på mig. Ja, där sitter de. Men där är folk närmare oss. Killen som inte kunde prata. Här ska vi se. Åh, oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, sidan. Folk är överallt nu. Han är out. Oh. Okej. Okay. Där sitter den jävla tomten nu som sköt. En knock. Jag såg han trillade ner fint alltså. Ja, här är folk här uppe du. Åh, oh, jag skulle ha med och dö nästan! Herregud! Ja, du fixar detta. Ja, jag fixar dem. Jag måste bygga mig upp till dig sen. Ja. Jag höll på att dö då. Är det någon som skjuter på mig från öst? Du går inte där. Nej. Men jag måste heala för att där är en söder och nere vid lastbilen. Han kommer nu. Ja. Blocka honom. Jag får fixa en hit till dig. Ja, gött. Snart sådant. Jag har mjölkhet och sköld nu. Ja, klockrent. Vad fan är det? Vad skämtar? Åh! Vad svin! Ja, men vad fan? Ska jag irritera nu? Oh, nu kommer de. Ja, ja. De är inte... Ja. Ja. Vad tror de sköldarna där? Ja, de är här. Men släpp... Du har klickat där. Nej, de gick utanför. Jag tror de... Ja, du skämtar. Skriva om dem. Ja, oh, där han är här. Han är rakt på andra sidan vägen. Två stycken. Ja. Ska vi öppna då? Fantastiskt! Det var faktiskt ett litet fint moment. Som så tittarna uppskattar. Det var jättebra. Jag har en skar så här. Ja, jag tror inte om du såg det till. Jag har en skar. De minisköldarna försvann. Jag ser inte dem.
Vi har nya. Är du med på att ta dem nu? Ja. Okej, okay, då står och fuckar dem nu. Ah. Jag tar dem. Wow. Vilket game. Har ingenting jag vill ha nu. Ingen snipe. Jag har assault ammo till det. Ja, okej. Okay. Har du mycket? 281. Ja, kan ta lite. Grazie. Vi har fortfarande kvar de här väst, tror jag. Jag har fortfarande ingen jävla snipe. Eller har de stått? Jag har länge snipe på den här, va? Alltså här har dött rätt många, jag vet inte var allt... Ja men Lothagen, han ligger en sniper i Lothagen va? Nej, där ligger en, där ligger en scopad assault. Ja, det är kass. Nej, den är rätt vass nu. Bara las, las här in. Där ligger... Den lilla SMG här inne. Den kan jag ta. Ser att de har en mitt i filter. Fan, fantastiskt. Skulle vilja ha lite heals eller någonting. Jag har liksom ingenting. Ja, det menar jag ju inne i... Och har ju inventory bara. Jag lägger en blå skåpad till här. Ja, jag får inte va? Eller? Jaha. Nej, kanske inte. Ja. Ah, jag har okay. Inte laggat på det. Här kan vara. Nej, här är ingen. Men de är längre bort. Jag hörde ett skott här borta. Han är i det trasiga huset. Jag tror jag såg... Eller vad den... kan också vara någon bugg. Någon sån tjej... Kommer bara låg på norr. Ja, vi tar den. Åh jävlar vilken bas de bygger där, ser du? 15. Alltså vilka idioter. Ta ballongen då. Ska vi ta dem i ryggen med den som håller på att bygga? Oj, jag har inget material. Det är kanske... Jag vet inte om jag tar min medkit eller inte. Ja. Har du mycket material? Ja, verkligen inte. Fyld va? Ja, vi farmar lite då. Jag vet inte om de ser oss jävligt mycket om vi får en farmar. Ja. Oj! Ja. Där är folk tiltad fortfarande. Jag tror vi kan plocka dem om vi tar dem från kanten. Jag tror också det. Från sidan här. Men nu ska vi ha lite mer material va? Ja, det ska vi. Vad sa du? Ska vi upp baksidan? Mm. Jag tror detta är baksidan. Jag tror det är så de tänker i alla fall. Oj, vilket fort. Ska du upp här då? Han har sett oss. Ja, det har han svinnt. Jag fick en träff på honom. Jävlar, han svinnt. Vad kom du ifrån? Jag är nere, de sitter och gömmer sig där inne. Kul! Sitter i det stenhuset där borta. Ja. Ja men visst, kom igen kompis. Den bombarderade att de dödade honom. Nu kan du använda ditt medkit.
Det kan jag. Ja, de sitter kvar. De pushar inte ens oss. Fy fan vad töntiga. De satt. De öppnade upp. De satt och tittade ut genom sin vägg. Och så bara öppnade de upp den. Vad är planen? Jag tog skada på de lagarna. Du gjorde det? Oj, får du ha på oss på en sån? Nu ska vi gå tillbaka till tiltet. Eller ska vi gå upp? Vi sitter jävligt kass här alltså. Ja, åh fan. Alltså jag vet att jag har trä. Oj. Bakom trädet här finns det en kille tror jag. Ja, åh, han killar här nere också. Ja. Han är här nere. Ja. Vi har en kille i stora trädet. Lite vet han så är den så. Vi får se upp dem där uppe nu alltså. Ja, de är inte riktigt i vår... Wop, hopp, hopp, hopp. Hallå, kom. Är de eller? Ja, de sköts på honom. Fick du honom eller? Nej. Nu fick jag honom. Ah, det är nya folk. Ah, fuck me! Southwest och west. Ja, jag healar upp här. Det är bara de två där och sen så är det de två på berget. Det är de sista. Vi är typ utanför stormen som kommer nu. De flyttar här, de två som... Kommer stormjärnen. Ja. Hur drar de? Sniper då. Ja, frågan är var. Vi kan ju bygga oss ut här. Ja, det tror jag också. Ah, nej, inte oss. Och så kan vi ta de här två som är här framme också. Jävla... Ja, jag ser, jag ser, jag ser. Åh, jag släpper på den där uppe. What? Åh, skönt. Åh, där var hål. Det såg. Åh, du har stor sköld. Och minisar. Ja, det sög. De sitter här ute på sin flyttnära bas. Mm.
jävla tråkig där uppe. Kan man få komma upp här? Har du tagit skada? Wow. Jag har inte sett dig! Nej, men vi har inte sett dig! Åh! Ja. Kolla, jag har inte sett dig! Skojar du? Ah, där nere! Gött. Oj. 10 kills. Ja, 3. Bra. Ja, är den sista killen då? Det står ett bra. Ja, gör det. Nej, det ska vara 2 kvar. Ja, fy fan. Mm, så är det. Där var han. Där är de. Jag knockade en. Nice. Ja, det var gitt. 12 kills. Kör en till. Ja, det var gitt. Nej, vi kör igen. Förut av idioterna var uppe och inte vann. Det var faktiskt helt hardt. De hade bara sin position. Vad fan ändå de hade. Såg inte ens där jag uppgårdade på sidan. Nej, och så missar jag mitt sniperskott. Så dumt. Så den lite för högt, va? Ja, lite för högt. Gött.